som kom upp mot ansiktet på Emil Kåberg i ett ganska tidigt skede. Fredrik Lindgren, Sjögren håller i pucken, lägger i backläge för Käft. Käft skjuter och pucken träffar ansiktet på Kåberg. Först fick han en klubba, nu får han pucken i ansiktet. Och på något sätt så satte det tonen att Skellefteå fick kommandot i den här första perioden och fick med sig utvisningen också. Och hur hanterar Färjestad det här, Max, tycker du? Det är en bra fråga. Först behöver vi nog hantera det här brandlarmet som just nu ljuder in i Skellefteå Kraft Arena. Det är väldigt dramatiskt här. Det är brandmän som kommer och arenan ser just nu ut att behöva utrymmas. Emil Kåberg var ju tvungen att gå ut efter att ha fått en puck i näsan. Han höll för näsan så här för att det inte skulle blöda överallt. Och där hänger hans vita handske som han sedermera fick tvätta efter allt blod. Och sen har den förångats, alltså det är inget som har brunnit, utan det är Emil Kåbergs handske som har förångats när den har torkats. Och det utlöser det här brandlarmet. Ja, hoppas vi slipper utrymma arenan den här kvällen. Alla får koll på handsktorken. Jag är ju i och för sig inte förvånad att det är Kåbergs handske. Så han är ju en bilmek, han håller på med sin motorcykla. Mycket olja på händerna och allt skit. Sådär. Alltså, så tror han hade med sig upp det då? Jag är helt övertygad om att han hade det. Om det är någonting som ska börja brinna så är det hans grejer, det kan jag säga. Ja, det är härligt att följa de här slutspelsögonblicken. Och vill ni se dem igen samtliga som vi har sänt så finns de på TV4 Play.